I år samlar Hjärt-Lungfonden in pengar för att anta nästa utmaning. Att bygga upp en kunskapsbank som gör att forskarna kan förutsäga vem som kommer att drabbas av hjärtsjukdom. Det här är nyckeln till hjärtforskningens nästa stora genombrott. Jag har bestämt mig. Jag är med. Jag är med. Jag har bestämt mig. Jag är med. Jag är med. Jag är med. Ring Hjärt-Lungfondens röda nummer 0200 89 19 00 och prova på att bli månadsgivare du också.